Ja, min andra gäst här i den här fredagssoffan special för Chefsforum Borås stad 2012 är Andreas Sikström. Och du är intendent på vuxenutbildningen i utbildningsförvaltningen då. Stämmer jag. Ja, och du har som chef då beskrivit ditt arbete med en speciell del av ditt ansvarsområde så att säga. Ja, en av de sakerna jag ansvarar för det är ju skolans kafeteria. Och det handlade ju om att ja, du hade ju ganska, du gick utanför boxen där liksom, va? Du hade en omvärldsbevakning som var ganska festlig tycker jag när jag läste den här A4 som du hade skickat in. Berätta, vad gjorde du med den här arbetsplatsträffarna som du hade? Jo, jag tyckte så här att eftersom de jobbar i en kafeteria, så varför inte ta med dem och ha APT ute på kafeteria på stan? Så får de lite impulser och intryck utifrån också. Okej, ja det låter ju som en genial idé. Varför har ingen gjort det förut? Ja. Undrar du då. Vad blev resultatet här nu då? När de kommer ut och tittar på hur andra jobbar? Jo, för det första så tyckte de ju var roligt att dels att jag engagerade mig och satsade på APT, det blev viktigt för dem. Och sen att de snappade ju idéer som de tog med sig hem sen. Och skapade ju ett mervärde och en glädje hos dem. Ja, och man upplevde, man fick en gemensam förståelse för det man hade upplevt och så här då också. Precis. Ja, och det här fick dyningar ut i resten av organisationen också, liksom. Alltså det här påverkade hur de var i kafeterian. Kan du berätta någonting om det? Ja, eftersom de arbetar i skolans stöd och servicefunktion så är det ju viktigt för dem att vara service-minded, vara positiva och göra det bästa av de förutsättningarna som är. Och det tycker jag har gett resultat. De är glada, de är förändringsbenägna, de löser problem i en mycket positiv anda. Och dessutom har vi ju förbättrat de ekonomiska förutsättningarna i kafeterian också. Det har ni, ja. Har ni fått någon glädje utav det eller har ni kunnat utveckla det på något vis ytterligare? Ja, jag tycker ju att de är stolta över det de gör. Härligt, härligt. Och detta har fått efterverkningar, eller det har fått effekter på andra delar utav din verksamhet också. Du har inte bara kafeterian, du har andra vaktmästeri och sådana grejer också, eller hur funkar det? Ja, just det här med att jobba med att bygga upp deras stolthet och jag tycker att APT är en viktig grej där. Man träffas regelbundet, man har en agenda, man vill nå fram till någonting. Och det jobbar jag ju med all min personal som jag ansvarar för. Lysande, Andreas. Jag tackar dig för detta. Tack så mycket.